Det som kan vara kul och självklart då en utmaning när man ska spela piano är att sätta ihop både melodi och ackord tillsammans. Det här kräver att man har rätt teknik och att man har övat in en fingersättning som är bekväm. Det som är bra med en bra fingersättning är att man jobbar lätt in den i muskelminnet så att fingrarna rör sig automatiskt nästan när ni spelar melodin för att jag tränar så mycket på det. Och det här behöver inte vara att man gör så avancerat med båda händerna, utan det handlar mer om att det ska samspela tillsammans när ni spelar. För spelar man för mycket med båda händerna, då kanske bara blir gröt av det i alla fall. Så tänk efter vad ni tycker låter bäst även i det här fallet. Om man ska bara lägga ackordet en gång eller flera gånger. Men som sagt, fingersättningen.